Tjena allesammans, välkomna tillbaka till en helt ny video här på min YouTube-kanal. Och i dagens video så kommer vi packa in lite i den stora lastbilen. Den nya, eller nytvättade, vi tvättade den för någon, vad blir det, flera månader sedan. Så vi har inte orkat packa in liksom hinkar och sånt. Så vi ska göra det idag. Och jag ser nu att jag har glömt ladda batterier på kameran. Risigt. Ja, men sen kommer även Jonathan kanske senare ikväll med sin epa och ska sova över här. Och sen kanske vi även åker och kollar på ny telefon till mig. Men vi vet inte. Det är liksom bara kanske. Så det är kanske, eller det är det liksom som kommer ske i dagens vlogg. Och min frisyr är ju kaos som vanligt alltså. Nice, morgonfrilla. Men ja. Så jag har laddat över lite filer och sånt till datan här, så jag ska sitta och redigera en ny video som kommer ut idag. Om ni inte missat det här med challengen, så lägger jag ut en video hela januari ut med Filip då. Så vi får se helt enkelt vilka, eller vem som vinner den här challengen. Jag tror att det är någon som filar. Filip har lite problem just nu, så jag hoppas att han filar. Men det, vi får se. Men ja, tack så liksom börja spela in lite fler videos så jag har material. Men ja, nu ska vi sätta igång videon, så nu drar vi till stallet så kör vi. Och så där nu är jag ute och det är verkligen super super fint väder. Ja. Eller mamma sa även att jag borde köra drönaren idag. Men jag vet inte. Den tål inte så liksom kallt klimat om man säger så. Men ja, vi får se. Nu är jag i alla fall på väg ner till stallet för att rida ut. Och så där, nu blev det ett litet uppehåll här i ridningen. Eller jag kom ner till stallet och då var vår hund Saira borta, så nu måste vi gå runt och leta efter Saira innan vi kan rida. Och så där allesammans, nu så har vi hittat Saira och nu kommer det upp ladda batteriet. Jag tog med laddaren ner till stallet för jag tänkte att jag kan ladda kameran här nere. För min telefon är väldigt, väldigt sunkig. Så jag kan inte filma någonting från uteritten för en död typ direkt. Vilket jag inte gillar hos iPhone. Att batteriet är så dåligt när det kommer till liksom kallt. Men ja, så jag ska rida Carvino. Och ja, nu ska vi gå i ordning honom. Nu drar vi. Så där, när jag ridit klart Carvino som äter sin mat. Och jag ska sätta på honom täckena nu. So let's go. Och så där, nu så är jag täckena på. Och oj, här kommer Saira. Oj. Hon som försvann in. Men tyst. Tyst. Så han ska käka upp sin mat. Ska jag fylla på allas krubbor och sen lite mat. Ta fram lite kvällsö. Och ja, jag är klart i stallet. Och sen ska vi gå i ordning lastbilen. Så där, nu så ska vi packa in skottkärran och allt där. Ska in. Och så är det här. Här. Ja, här. Och så där allesammans, nu så har vi packat in allt i lastbilen. Och jag ska gå så länge någon kyllera. Här. Så jajamensan. Sen ska jag gå i ordning, eller jag är klart allt i stallet. Lite kvar. Sen är jag klar. Och jag säger att det är skitkallt alltså.
Men ja, jag ska försöka skynda på så jag kan få komma hem. Ja! Så där, nu är ju klart stallet. Ser bra ut. Oh. Jag ska mocka till alla fyra och sånt senare ikväll. Carvino äter fortfarande sin mat. Han tycker att det är gott. Mums. Men i alla fall, nu är jag klar i stallet och ska snart hem. Och jag vet inte om Jonathan kommer idag eller inte. Han håller på att fixa med sin jävla epa fortfarande. Så jag har ingen aning om han kommer. Men det får vi se. Så jajamensan, men ja, jag är klar som sagt i stallet och ska hem. Och så skulle vi på äventyr. Så vi har lite kvar i denna vlogg att göra. Och så där allesammans, nu så har jag kommit hem och vi har varit på äventyr. Och vi åkte faktiskt och köpte en ny telefon till mig. En iPhone 7 som jag håller på att installera här. Så jajamensan, det är riktigt fett. Min telefon blev lite knas. Så ja, men i alla fall, så jag håller på att installera det här. Sen så ska jag äta, tror jag. Så det blir väldigt, väldigt gott. Och klockan är 6 nu. Och så där, jag håller fortfarande på fix med min telefon. Jag var tvungen att uppdatera den typ flera gånger. Och så även när jag redigerar en video och den är klar. Så jag ska flytta den här videon till ett minneskort och så ska jag ladda upp den på datorn där borta. Så ja, och det är även mat så jag ska gå ner och käka. Allesammans, nu så håller jag på att redigera en vlogg som kommer ut idag. Och imorgon kommer ut, då kommer den här vloggen ut. Det är så jävla trixigt med det här alltså. Jag som sagt, jag var inte förberedd för det här. Filip för att kunna fixa till, dona lite, fixa lite videos. Men det har han ju inte. Vilket var väldigt korkat, tycker jag. Men jag fick ju reda på att jag skulle göra den här challengen 2 dagar innan liksom. Så jag tycker att jag gör ett pretty good job än så länge. Men men i alla fall, jag hoppas att ni gillat den här videon. Kan ni gärna tumma upp, likea denna video, subscribe ner för fler videor från mig. Glöm inte att klicka på notisklockan så du får ni notiser när jag lägger upp, eller när jag lägger upp något nytt här på YouTube-kanalen. Så ni inte vill missa. Så hörs vi i nästa video, så blir det morgon, så tja.